Hej och välkommen till Swedish Tennis School. Mitt namn är Peter Eimer. I den förra filmen som handlade om fotarbete så gick jag igenom grunderna i de olika fotställningarna. Här ska jag gå igenom grunderna för att röra sig snabbare på banan. Så att du kan röra dig snabbare ut till bollen, så att du kan slå ett bra slag, men även snabbt tillbaka så du kan täcka banan för nästa slag. Följ med mig till baslinjen så ska jag visa vad jag menar. Jag ska visa dig hur du kan bli snabbare på tennisbanan genom att förbättra din teknik i fotarbetet. Det första du ska kunna är ett korrekt split step. Split step är viktigt därför det förbereder dig inför slaget. Att du ser till att du kan röra dig snabbt och effektivt åt sidorna eller framåt. Och ett korrekt split step ser ut så här. Att du gör ett förspänningshopp. Att du ser till att du får en bred bas mellan fötterna så att du kan ha bra balans och också skjuta ifrån ordentligt åt sidorna eller framåt då. Och när du gör det här splitsteppet så gör du ett hopp och du landar så att du står på främre delen av foten, trampdynan, och du kan tänka dig att du får ner en penna mellan underlaget och hälen. Så att du står lite framåtlutad och är beredd. Och det här förspänningshoppet eller splitsteppet ska du tajma till motståndarens slag. Och det kan vara precis i träffögonblicket eller strax före eller strax efter. Och det har lite att göra med i vilket tempo ni spelar. Så går det väldigt fort och så ska du tajma det kanske lite tidigare. Och har du tid på det så kan du tajma splitsteppet lite senare. Därför det som är viktigt i splitsteppet är att förstå att det är ett förspänningshopp. Att du spänner musklerna, det är precis som du töjer ut en gummisnodd. Och du får en gummisnoddseffekt. Och den är bara kvar ett kort ögonblick i musklerna. Och därför måste det vara splitstep och så sticker du direkt. För gör du ett splitstep och du stannar kvar för länge så tappar du den effekten. Så med ett korrekt splitstep så kommer du bli snabbare på tennisbanan. För att en av de stora nycklarna för att bli riktigt snabb är att ha ett bra första steg. Sen två andra bra tips är att ha ett positivt första steg eller en positiv fallrörelse. Och ett positivt första steg, vad jag menar med det, är att när du rör dig framåt, att första steget är framåt. Du ser många spelare som kanske inte orkar ta ett positivt första steg utan är tvungna att flytta foten bakåt och sen springer de framåt. Och då, om du har ett positivt första steg, så tar du alltså bort ett onödigt steg. Ska du röra åt sidan så kan du ha en positiv fallrörelse. Och det kan se ut så här. Du har en bred stance, du har gjort det här splitsteppet. Du flyttar in foten och då ser du att jag faller lite till vänster. Och på så sätt får jag en bra start på mitt första steg och kan slå en bra enhandsbackhand. Så med ett positivt första steg och en positiv fallrörelse så blir du snabbare både framåt och i sidled. Du kommer att spela många slag i pressade ytterlägen där du måste snabbt ut till bollen för att kunna slå ett bra slag, men också snabbt tillbaka för att kunna täcka banan igen. Och när du rör dig utåt så handlar det väldigt mycket om att snabbt komma ut och nå bollen givetvis. Och när du rör dig tillbaka så kan det ibland vara så att du vill röra dig på ett sånt sätt så du kan läsa spelet. Så du kan läsa var din boll hamnar någonstans och din motståndare och vilket slag din motståndare kommer att slå. Men ibland kan det vara så att det är en väldigt stressad situation så du ser direkt vad det kommer att bli. Att det blir ett slag i andra hörnet och måste snabbt förflytta dig dit. Och då kan det vara bra att kunna då ett överkorsningssteg och ett överkorsningssteg i löpriktningen. Om du gör ett vanligt överkorsningssteg på det här sättet och tar ett stort steg så kanske du hamnar där någonstans. Men gör du ett överkorsningssteg i löpriktningen där och sen sätter ner foten så ser du att jag kommer en bra bit längre. Och det här kan vara helt avgörande ifall du kommer att nå bollen och kunna slå ett vettigt slag eller inte.
Så när du ska röra dig snabbt ut mot sidan så är ett överkorsningssteg i löpriktningen jättebra. Och så slår du din open stance i det här fallet. Och sen kan du röra tillbaka med ett vanligt överkorsningssteg. För att då kan du lättare se motståndarens planhalva. Men däremot, ifall du har bråttom tillbaka in mot mitten eller du ser direkt att motståndaren slår i det andra hörnet, i forehandhörnet, så kanske du har ett överkorsningssteg i löpriktningen där, slår in enhandsbackhand och här ser du att du är pressad och måste snabbt in och då tar du ett överkorsningssteg i löpriktningen för att röra dig snabbare tillbaka. Sen när du rör dig tillbaka så vill du hela tiden ha kvar den breda basen. Du vill inte göra som många gör att de slår ihop fötterna på det där sättet. För du är ganska sårbar när fötterna är ihop. Därför att då har du inte den här breda basen, du har inte den här balansen så du kan inte skjuta ifrån. Utan när du kommer ut på sidan här, vi säger att jag slår open stance-slaget igen, så vill man då flytta den inre foten först och den andra tillbaka på det här sättet. Så att du hela tiden försöker behålla en bred bas. Mitt sista tips gäller löpteknik för en tennisspelare. Och vi ska lära oss lite från sprinters, de här killarna och tjejerna som springer riktigt, riktigt fort. Om du tittar på en 100 meters sprinter så när de kommer ut från startblocken så är stegen lite kortare. Men sen blir de längre och längre och längre tills de kommer upp till full löplängd. Och när vi springer på en stoppboll framåt till exempel så första steget är kanske ganska kort. Och sen blir det längre och längre steg så vi hinner fram till bollen. För hinner vi inte bollen, ja då spelar det ingen roll hur bra teknik vi har. För vi måste hinna bollarna hela tiden. Och titta också på sprinters, hur de använder sina armar, hur de pumpar. Så när jag springer på en stoppboll till exempel så pumpar precis som du skulle springa 60 meter eller en kortare sträcka. Och när du rör dig åt sidan så är det också väldigt viktigt att förstå att du ska jobba i två delar. Att du har en tvådelad baksving, att du vrider. Och i det här läget så är du snabbare och kan röra dig till bollen. Och sen slå där ute. Istället för, som en del tyvärr gör, att de tar ut rakten direkt och har den här bak. Och då rör de sig inte lika effektivt. Så ta en kort lektion från sprinters och träna på att större och större steg, inte det här korta och små steg allt, utan öka steglängden för att springa riktigt snabbt. Och så pumpa ordentligt med armarna. För att sammanfatta så är det inte alltid så lätt att bli snabbare på tennisbanan genom att bara träna snabbhet. Utan tänk också på att träna din teknik i ditt fotarbete så du blir snabbare på det sättet. Så du till exempel har ett mycket bra split step så du kan göra ett bra första steg. Så du har ett positivt första steg och så vidare. Så kom ihåg att träna även på din fotarbetsteknik för att bli snabbare på tennisbanan och bli en bättre tennisspelare.